Bra pannben. Kört Erik. Ja, Erik. Och vem tar ni? Janko gör det, för att du vet, han är mycket närmare. Är ni redo? Ja. Klara, färdiga, lyft. Och så bra, bara Janko. Fokus nu. Fokus. Tänk uppåt, tänk lätt. Tänk uppåt bara. Andas. Bra. Glöm inte att andas. Men vi får fullt, vi får fortsätta. Vi fortsätter. Tänk upp och tänk stark. Tänk stark. Bra, Evert. Så ja, det är lätt. Upp med armen. Inte upp, håll upp den. Du kommer fixa det här, Erik. Upp med armen. Nu börjar pannbenen komma in, nu är det pannben som gäller. Upp med armen, Janko, lyft armen. Du får nära huvuden. Erik, bravo. Fixa. Bra kämpat. Det är det. Gunde säger så här: det är mycket pannben. Gunde liksom, din spjuver. Klart jag klarar det här. Va? Som att han tror att man ska ge sig när det börjar bli tungt. Nej, nej, nej.